ägare, kommun, bolag, dotterbolag, styrelse, kommunstyrelse, koncernstyrelse, bolagsstyrelse. Kommunledning, koncernledning, äkta koncernledning. Äkta koncern är då moderbolaget, äkta koncern. Moderbolaget och döttrarnas ledning. Jag tror att här framöver så kommer det att säga den koncernledningen, det som jag kallar för den mentala koncernen, kommunens ledning och koncernens samfällda ledning, man har på personunion på politiken och tjänstemannasidan. Den är den viktiga. Att man får prata om, inte bara förvaltningen, utan vi pratar om allt som fullmäktige gett uppdrag är. Och det måste in i ledningsapparaten. Slutligen, intäkt, kostnad, vinst. Intäkt, kostnad, förlust. Ja, så är det ju. Och den här skulle ju komma direkt efter den här matrisen med affärsmässighet och värdeskapande. Men här har vi då vinst i kronor, här har vi vinst i samhällsnytta. Här har vi förlust i kronor med vinst i samhällsnytta. Om man börjar diskutera de staplarna konkret, bredbandet, fibret, transporterna, handel, logistikcentrum, energi, bostad, okej, hur ska vi göra? Och så kopplar vi det till förvaltningen, stadsbyggnadskontoret, socialförvaltningen. Här är ett antal mellanrum. Nu måste vi liksom greppa detta och diskutera upplägget med bolagen och dess ägardirektiv och sätta pris på vad de gör. Sett i det nya perspektivet med Sjöstad 2025. Och då kan man säga, ja, vi vill ha finansiell avkastning, vi vill ha miljömässig, vi vill att vi ska driva på varumärket, vi vill att vi ska ha innovationer, vi ska ta ett socialt ansvar, men framförallt ska vi ha en intern punkt med. Det krävs samverkan mellan varje bolag och varje förvaltning. Vi kommer att mäta det. Finansiell samordning, IT-samordning, processhandsordning, arkivsamordning, upphandlings- och personalstrategier, inköp av bilar. Det finns tusen saker som man kan säga är icke-frågor. För det är så självklart att det ska göras.